Det är så här att vi har en liten överraskning. Jaså? Det är nämligen så att jag hörde i ditt sommarprat att din favoritmelodi var Are You Lonesome Tonight? Här är texten. Det är nämligen så att det också är min. Så nu ska du och jag sjunga den. Sjunga? Ja. Och där har vi orkestern. Varsågoda, vårt folk. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a bright summer day when I kissed you and called you sweetheart? Do the chairs in the parlor seem empty and bare? Do you gaze at your doorstep and picture me there? Vi lägger av det. Johannes. Strålande. En stor applåd till Johannes Brost och till orkestern.